Hej allihopa! Idag är det extremt mycket snö ute. Det är driver av snö och jag ger mig absolut inte ut med bilen sån här dag. Jag är inte så van med att köra. Jag har bara kört några år och sen hamnar man mitt ute i Värmland när det är snö, driver med snö. Och barnvagnen går inte heller att köra för att då blir det liksom snöhjul snarare än riktiga hjul. Så att då passar det perfekt idag att gå igenom den här produkten som jag tänkte prova. Vilket någonting som kommer från Swiss Clinic. Väldigt fin förpackning. Så, den ser ut som en mascara helt enkelt. Jag kände att okej, jag skulle vilja förlänga ögonfransarna. Men det kommer jag inte kunna göra förrän jag kanske åker till Göteborg i så fall möjligtvis. Så då hittade jag den här produkten och det tycker jag var fantastiskt att kunna få prova den. Och jag har faktiskt fått den här. Men jag har inte fått någonting utöver. Eller jag behöver inte heller säga att den är bra om jag inte tycker det. Utan jag tänker prova den i 3-4 veckor för att se om det händer någonting. Och om de växer ut igen. De är ju inte jättekorta här, de var ju inte, men det är ändå sådär, ja, de var längre för, de var finare för, och jag fick alltid höra att jag hade långa ögonfransar och då tänkte jag, men varför inte prova liksom? Jag brukar vara ganska så sådär inställd till sådana här produkter, för jag förstår inte hur och varför det skulle liksom växa ut igen. Men som sagt, jag har ingen utbildning inom det, så det är klart att då kan jag inte kommentera så mycket heller. Så, det enda är att prova helt enkelt. Så jag har fått 3-4 veckor av Swiss Clinic att prova den här Swiss Lashes. Så då ska man helt enkelt lägga dem ovanför ögonfransarna. Precis längs med randen så. De sa att jag skulle göra det morgon och kväll. Och på förpackningen står att man ska göra det en gång per dag då. Tills man har fått det resultat man vill ha. Och sen kan man göra det några gånger i veckan bara för att bibehålla detta då. Så 3-4 veckor ska vi se om jag har fått långa ögonfransar eller inte. Det blir väldigt spännande att se i alla fall om det funkar. Jag hoppas att det funkar. Det var så himla kul. Och då har jag också tänkt att prova det här schampot Hairbell. Och se ifall det funkar. Det finns ju många som säger att det funkar. Och många säger att det har vuxit faktiskt 3 cm per månad. Men det kan det ju faktiskt ändå göra, eller? Jag tänkte i alla fall prova det också för att se. För jag har en massa små tussar överallt. Från att jag varit gravid. Då jag har tappat väldigt mycket hår efteråt då. När jag slutade amma. Vi får se om det funkar också. Så detta kommer jag få kanske om en vecka ungefär. Och då kommer jag börja testa det. Och så får vi ge det en månad också. Och då uppdaterar jag. Så får ni se om det funkar. Den här underbara produkten. Jag hoppas.